Okej. Okay. Nej. Det här är en stor dag för mig. Jag vet att du älskar detta. Ja, det här älskar jag. Jag älskar två saker. Mm. Vet vad det är? Mest i världen. Hundar. Animal Crossing. Och hundar. Nej, efter det så älskar jag Destiny 2. Mm. Och jag älskar att öppna paket. Ja. Så därför ska vi unboxa den här kartongen idag. Mm. Som vi har fått från MI5 Communications och Bungie. Mm. Så de har varit snälla och skicka den här till oss. Mm. För att liksom celebrata lite att den nyaste expansionen till Destiny 2, The Witch Queen, har kommit ut. Och det har du kört. Jag har kört det. Mm. Eller jag håller på att köra det. Ja. Det är ganska matigt. Mm. Och är man en Destiny-spelare så är det en hel del uppdateringar här som gör att det känns verkligen... Vill du börja spela Destiny 2 nu, om du har missat 3 år, det är inga problem att hoppa in rakt av och börja spela nu. Nej. Man kan uppskatta det här för att man har höjt den lägsta nivån, och det finns lite något nytt vapen och sådär, ny vapentyp som heter Glaive bland annat. Så att fantastiskt bra expansion om man gillar Destiny, eller Destiny 2 då specifikt. Och här har vi ju då fått från de här snälla människorna, så har vi fått en Collector's Edition, och jag vet vad den här innehåller och jag är så otroligt laddad. Det som är i här, jag berättar lite för dig vad det ja, här... Ja, men vi behöver inte säga det nu. Jo, men jag ska berätta liksom the story om den. Uh-huh. Att det här är liksom... Det här är som ett pussel. Uh-huh. Det finns en mening med den här Collector's Edition. Mm. Så att förutom att den är förbaskat cool och passar på din hylla, så kan du liksom... Du kan pussla lite med den här. Så vi ska öppna här och titta hur den ser ut. Och så får vi se om jag kan berätta om den här utan att liksom avslöja för mycket. Mm. För den... Man kan säga att den liksom innehåller en hel del hemlisar, den här. Först så kan vi ju kika på den här fina boxen. Jag tycker boxen i sig är väldigt snygg här. Mm, jag gillar färgerna. Ja, den är supersnygg. Mm. Så vi slidar väl av här och kollar på en exakt likadan box igen. Jag tror att du har... Vänta. Det här är ju det första pusslet, Thomas. Ett pussel, ja. Ja. Kan vi... Och det var nog allt för idag. Har den någon slags... Det är nog magnetlås, kanske. Det kanske det är. Nej. Nej, den är helt sluten. Är den. Det här är kul. Är det någon tejp här? Har vi någon... Det är ingen tejp här. Hur gör... Alltså... Va? De har gjort det svårt för oss. Säg inte att det är någon knapp eller någonting, då dör jag. Jo, här! Hittar du en knapp? Nej, men du ser här. Det är den enda. Ja, det är magnetlås. Vi gör så här då. Det här är så snyggt. Vi missade helt. Ja. Det sitter ganska hårt det här. Så att vi öppnar och tittar vad vi får med. Den var ju snygg. Ja, det är... här till att börja med. Det är ju väl producerat det här. Den där är snygg. Jag vill visa den. Så gjorde du det. Såg folk den? Nej, men vi kan vända på den sen. Mm. Vi börjar att titta vad vi har här. Okay. Det kommer liksom ett lager med massa grejer här. Ska vi göra så här först då? Lyft upp den här. Så. Ställ den åt sidan så ser folk vad som är i. Det här är så coolt. Den är nice. Mm. Som ni ser här så är det lite godis här i. Här har vi en ghost som vi kommer titta på. Ghost, alltså i Destiny så har man de här sällskapsprylarna. Mm. Det är liksom som en handdator, som en AI och allt möjligt. En pryl som följer med. Ja. Och jag tror att det här är Finch, som den heter. Mm. Lite osäker, men vi säger att det är Finch. Mm. Det är en karaktär i Witch Queen. Vi ska titta på de andra grejerna först innan vi börjar titta på Finch. Vi har med ett så här lenticular card med en kod på baksidan. Mm-hmm. Och den här ska vi inte visa, den här koden.
Men det är liksom ett sånt där kort man vrider på, så blir det olika, ja, just det, motiv där. Och det är ganska, ganska stabilt kort där. Vi har en guidebok här. En rätt fräck bok med, jag vet, ska man kalla det för guide? Nej, inte guidebok, men det är liksom en companionbok av något slag. Det måste vara typ lore och sånt shit, eller? Ja, jag vet faktiskt inte, om jag ska vara helt ärlig, vad det är. I den här boken och i alla de här grejerna som följer med, så är det liksom ledtrådar till att lösa det här pusslet som vi har här. Så att det är viktigt att man liksom tittar igenom alla de här grejerna. Vi har vad jag förmodar är en sticker här, en holografsticker. Ganska cool faktiskt. Men vi kan ju kolla på alla de här designerna de har gjort. Ja, är inte detta med pusslet då? Ja, jag, kanske. Ja, det är väldigt välarbetat, alla de här grejerna. Vi har ett NFT-kort här som, inte NFT, NFC, Near Field Communication. Ja, just det. Förlåt, inte NFT. Det är ett skällsord. Alltså, det är lite klurigt att lista ut vad allt det här gör just nu. Alla de här grejerna. Ska det också med pusslet? Ja, jag vet att kortet ska vara det. Ja. Och jag vet att i den här skrivna dokumentationen så finns det massa grejer som man använder i pusslet. Vi har en poster, enkelsidig poster på en så kallad, det är väl en glaive tror jag. Just det. Jag måste kolla. Mitt nya favoritvapen är i Destiny 2. Ja, får vi visa den. Ja, en glaive är alltså en, vad ska man säga, det är som ett svärd med pang-pang i och sköld. Och när man gör en melee fight, när man går nära på någon, så är man i princip OP. Jag älskar The Glaive, så att den där är riktigt cool. Och så står det väl här, jag antar att det står, det står liksom vad allting här gör. Ja, det är liksom som en beskrivning. Ja, en blueprint. Riktigt cool. Och så har vi med ett, det ska se ut som ett handskrivet brev här från Ikora. Det står Ikora längst ner. Så att de här grejerna har betydelse när vi börjar titta på de andra grejerna. Och vi ska ta ut den där, så ska du få titta på om det nu är Finch det där. Alltså det här måste du hålla med om att det här är coolt. Den är snygg. Ja. Nu är det ju så här att den här Collector's Edition är nog lite klurig att få tag på numera. Vad vi har förstått så är den slutsåld och Är den bara sån? Nej. Nej. Du ska fortsätta titta i lådan. Ja. Känner du inte att det är mer grejer kvar? Jag vet inte. Den här är ju så cool om man gillar Destiny. Ja, det är gud. Kolla här nu då. Det här är så fräckt. Och du kommer inte ha en aning om vad det är. What the hell? Har ni sett här så konstigt? Fingra lite på den, Thomas, så ska jag titta om vi har någonting mer. Du är en mixer. Ja. Det är för dina DJ-sets. Ja. Ja, vi har ännu riktiga, mer saker här. Riktiga skrivare. Ja. Den där känns ganska... Men vänta nu här. Är det... Ja, det är mejsan. Det är en riktigt fungerande pryl. Vi ska titta på den där när vi har plockat upp allt här. Nu ska du få montera allt här. Ja, men jag kan inte. Det här får du göra. Ja, jag monterar. Ja. Vi ställer ner alla grejer här så vi kan få bort den här lilla kartongen. Erkänn att du är ganska imponerad över den här grejen. Det har de hållit på. Ja. När vi pratar Collector's Edition så är det här... Det här är ju unik. Ja. Det får man ju lov att säga. Man får väl säga att det här är lite julafton för en Destiny-spelare, va? Ja, lite så. Då kan vi börja med att titta på den här. Den här apparaten har massa rattar på sig. Den har en laddningsport här. Man får med sladd så att man kan ladda batterier i den här. För att den här gör ju någonting som vi kommer titta på. Vi har även lite extra delar här. Och om någon frågar så här, vad gör den här? Så jag kan inte riktigt svara på det här. Men jag förstår konceptet. Det här ser ut som en theremin. Ja, typ. För när vi börjar göra så här... Jag antar att den ska sitta där. Det kan ju faktiskt vara en theremin. Nej. Nej.
Du kommer få se här alldeles strax. Vad den här gör har inte riktigt... Vänta. Den ska ju vara där under. Mm. Tror du inte det? Tror du det? Jag vet inte. Eller ska den stå separat? Får se. Den är nog separat. Om man vill ställa sin Finch separat, tror vi, det är liksom ingen bruksanvisning till den här, så man har inte en aning om vad man ska göra. Men du kan ställa den så om du vill. Ja, om man vill ha sin Finch stående på en hylla. Men varför skulle man vilja göra det? Ja, när man har den här coola grejen till. Nej. Men vill man så kan man. Ja. Och vi ska nu titta på den här fräcka basplattan här. Håll Finch lite. Var försiktig om Finch. Finch är vår vän. Så, då kan du sätta den där. Så ska vi titta. Ja, tar du. Mm. Nu ska vi börja ratta lite här. Ja, men du har ju sladdar och grejer där. Batterier där även början. Ja. Jag vet inte ens om de hör det här. Vi kan hålla den mot micken alldeles strax. Alltså, my god. Det här är så coolt ju. Alltså, som en audiofil så älskar jag ju sånt här. Nej, alltså det här framgår inte hur man ska liksom få saker att hända här. Men grejen är den att den här är en del av ett stort pussel. Mm. Det går ut på att man lägger in sin kod som man får med här, som står på baksidan av det här kortet. Mm. Det står en kod här. Mm. Så lägger man in den på en speciell hemsida. Ja. Eller sitt Bungie-konto. Ja. Och då finns det här i boken, guideboken och så, finns det en ledtråd till en hemsida man ska gå till. Mm. Och där ska man slå in ett lösenord. Och det lösenordet får man genom att lösa det här pusslet. Mm. Och det här pusslet, till exempel, som ni nu ser att vi sitter här och trycker och vi fattar ingenting. Det här är upp till den som... Vi kommer tävla ut den här. Det är upp till den som kommer att få den här att lösa det pusslet. Ja. Det kan till exempel vara så här att vi plockar bort... Det är ganska svårt att förklara det här. Ja, men det är ju det som är hela grejen. Ja. Vi har till exempel det här kortet. Det har en funktion om vi lägger det... Jag sa att det var ett NFC-kort. Ja. Så om vi har det här på... Vi lägger kortet. Och så måste vi ställa de här rattarna på rätt sätt. Efter det? Ja, för att få... Aha, så det är en NFC-reader denna? Ja, det ska det vara i det här kortet. Oh, det fattar jag. Men i den här det? Ja, den ska det också. Ah. Mm. Och vi kan till exempel också tydligen få den här Finch att lysa. Så att det finns jättemycket grejer vi kan göra med det här. Men det här är över vår... Ja, så vi kan ju sitta här och lösa det pusslet. Nej. Nu. Men jag har ju tittat lite hur man löser det. Mm. Och jag vet vad som händer. Ja. När du har kommit in, fått den här koden, då börjar en stor grej som involverar väldigt många människor som har en sån här. Mm. Man kommer vara delaktig att tillsammans lösa mer lore. Förstår ni då hur vi menar? Coolt. Det är jättekult. Men just nu så är det upp till den som faktiskt får hem den här att lösa det här problemet. Det här är ju grand. Det här är nog den coolaste Collector's Edition jag stött på. Mm. För att den är unik. Det är inte bara en figur. Nej. Det är en figur, men det är också någonting att det får dig att söka dig vidare. Ja. Och för att få veta all lore, få veta allting, då måste du lösa det här pusslet. Och hjälpas åt. Ja. Den här stencoola Collector's Edition, den tänker vi tävla ut. Mm. Trots att det här smärtar mig otroligt mycket. Men det här är bland det finaste Collector's väg jag har sett. Du kan väl hålla med om det? Mm, ja, i varje fall på ett sätt som är helt unikt.
Ja. Mm. Det blir som ett spel i sig liksom. Mm. Och ja, boxen var ju den favoriten. Ja, det här är så coolt. Att ha det här på hyllan är ju en prisvinnare liksom. Mm. Så att vill man ha chansen att vinna den här så tävlar vi ut där tillsammans med MI5, Communications och Bungie. Mm. Så kommer vi tävla ut den här till en lycklig vinnare. Och då vill vi jättegärna att den vinnaren faktiskt ska vara någon som spelar Destiny 2. Mm. Vill man vara med och tävla och inte ha spelat Destiny 2, man fattar ingenting vad det handlar om, då vill vi att man tar ner Destiny 2. Det här har Bungie inte bett oss om det här, utan det här säger jag. Jag tycker ni ska ta ner och testa. Mm. Och så vill vi höra eran favorit moment från Destiny 2. Eller varför ni tycker Destiny 2 är bra, hur länge ni har spelat det. Berätta om Destiny 2. Mm. Då har ni chansen att vinna den här. Och varför vi gör så, varför vi vill ha Destiny 2 erfarenhet, det är för att den här ska komma till någon som uppskattar Destiny 2. Mm. Kommer den här till någon som inte har något intresse av serien, då blir det lite fel liksom. Ja. Ni kan absolut ta ner spelet, för det är helt gratis att spela. Det är free to play. Mm. Ja, det är ingen kod till själva expansionen. Nej, det här kommer utan kod. Ja. Så vitt jag har förstått så behöver du inte liksom göra något pusslande med expansionen. Nej. Jag tror inte man kan klara den då liksom. Mm. Men det är en supercool Collector's Edition med massa grejer med. Och som sagt, följ oss, gilla videon och så skriver ni en kommentar om varför Destiny 2 är roligt eller varför ni... Specifik händelse eller vad som helst. Ja. Och som sagt, har ni inte testat det, ta ner det, för ni har ingenting att förlora på det. Det är helt gratis. Skicka den till någon, skicka videon till någon som tycker om Destiny 2. Ja, så spelar Destiny 2. Ja, herregud. Jag spelar Destiny 2. Jag kanske skickar videon till dig. Ja, så får du testa det. Du har spelat det. Ja. Mm. Så att, var med och tävla. Det här är en extremt cool Collector's Edition. Ja. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.